Erik Karlsson, dagen efter premiärsegern, hur ser du på matchen med lite distans? Nej, men det är bra ändå tycker jag. Givetvis lite grejer vi behöver jobba på, men det är som sagt var inte så oförväntat. Så att, det är bara kul att det är igång, att vi vet lite var vi står i alla fall och vad vi kan göra bättre och vad vi gjorde bra. Hur kände du att samspelet med din backkollega Viktor fungerade? Nej, jag tycker det var bra för vår första matchen. Jag har inte spelat på ett tag och han reste ju häromdagen, så att det var inte vårt bästa på något sätt. Men det var ändå, kändes ändå tryggt och bra. Jag tror vi vet vad vi har varandra i alla fall. Och nu väntar Polen. Vad vet du om Polens hockeylandslag? Jag vet att det är första gången de är i AVM på 20 år eller något sånt. Så att givetvis kul för dem. Så det blir en rolig match imorgon. Jag tror det kommer bli bra tryck på läktaren. Och, det är en bra... bra match för oss att få. Förhoppningsvis kan vi få träna på lite andra grejer. Har ni pratat någonting om hur de spelar ännu? Nej, det har inte gjort det än. Tror vi. Det tar vi imorgon innan matchen, annars så har vi för många som glömmer bort det. Du passerar precis 1000 NHL-matcher. Vet du hur många NHL-matcher Polens spelare har tillsammans? Nej, det vet jag faktiskt inte. Noll. En AHL-match. Ja, det är jag och Viggen har ett par ihop där. Det är givetvis... Det spelar inte så stor roll i en träning så här, utan jag räknar med, jag tror att alla räknar med att de kommer köra som så det ryker. Sen kan de, alla åker bra skridskor nu för tiden också. De är vana att spela på den här typen av isen, så att det blir en rolig match, även att de kanske inte har lika mycket erfarenhet som vi har. Mm. Men det måste vara första gången på många år som du spelar en match mot spelare som du inte har någon aning om vilka de är. Ja, det finns många där borta också början på varje säsong också som man inte har någon aning om, mycket unga. Så att det spelar inte så stor roll, utan vi försöker ta hand om det vi kan och sköta oss själva och träna på det vi behöver träna på och spela vårat spel. Så får de rätta sig efter oss istället för oss efter dem. Vad blir viktigast imorgon då? Nej, intensiteten tror jag. Jag menar, vi är ju givetvis på pappret bra mycket bättre lag än vad de är och vi vet vilka kvaliteter vi har. Så att vi försöker få ut dem och spela vårat spel. Försöka bygga på det som vi gjorde igår och ta oss framåt här som lag.